Hallå och välkommen till en ny video. Jag tänkte bara testa min nya mobil som jag köpt idag. En Huawei P10 Lite. Och jag tycker det fungerar väldigt bra. Allting rullar på tycker jag. Den är redigt snabb också. Och ja, allting funkar jättebra. Och, men jag hoppas att vi kommer kunna köra lite mer videos nu. För nu kommer jag kunna köra lite mer aktivt. Så... prenumerera gärna om du är ny och slå på klockan så och gillar den här videon, så kommer vi släppa en hel del videos framöver där vi kommer köra lite mer. Vi kommer kolla på en hel del videos och sådana saker och ja, och testa lite grejer. Det kommer bli en del spelvideos också om så önskas. Om ni vill se mer spelvideos, kommentera eller ge en tumme upp på videon så vet jag om ni vill se sånt. Vill ni se annat, kommentera det också. Så tar vi det i en video. Jag kommer kanske sätta mig redan ikväll och börja spela in en annan video, så vi får väl se lite hur det blir med det. Men jag hoppas att allting är bra med er, med mig är det bara fint. Allting går som det ska och jag mår bättre än någonsin, känns som. Jag vet inte varför, men så är det. Men det tar vi en annan gång. Men jag hoppas att ni prenumererar det, så hörs vi i nästa video. Tjena!